Hej och hjärtligt välkommen ska det vara att komma med ombord på en havskappsegling i Malmö. Det är Bergenheim Marina Cup och det är sprintrace här i ACC-båtar. Sprint betyder att det är kortare distans. De här båtarna är mer kända för att vara med på stora havskappseglingar. Till och med jorden runt seglar de ju med sådana här båtar. Så att Volvo, Ocean Race och de här Amerikas Cup så vidare, det kör de sådana här båtar som är oerhört dyra. Starten har gått och det är jag som seglar här i båten, den blåa båten. Som jag själv har designat. 2 båtar här är som vi kör med i ett 2-mannateam. Och jag har designat och gjort segel och målat den här båten och fixat till den som jag vill ha den. Så att det är ett förfärligt arbete har det varit. Många timmar har det tagit att lära sig det här i Photoshop. Men resultatet blev bra tycker jag. Jag fick en väldigt dålig start här. Fick väja undan och jag tror jag åkte på penalty också. Som det heter när man får straff för att man råkar köra på en boj eller kommer det någon annan båt. Så då åker man på straff och får köra en straffrunda. Och det såg jag att jag hade gjort en sväng där borta. Får man göra en 360 graders sväng. Och då gäller det att se till så man har fart med sig så att annars man kommer runt, för ibland blåser det motvind och då har man för dålig fart så kommer man bara halvvägs runt och så får man börja om igen. Jag kommer iväg väldigt dåligt och ligger 6 eller 7 här. Men jag brukar försöka att lugna ner mig och hålla koll på läget och se vad jag kan avancera och planera lite mer långsiktigt. Den andra båten i teamet här då, den ligger bättre till på 4:e plats. De här båtarna är oerhört snabba och accelererar väldigt snabbt. Det är farter upp mot en 30 knop som det handlar om. Så det går verkligen undan, jag lovar. Så när det blåser ordentligt då, ut på havet och det går vågor så då sprutar det vatten kring de här båtarna så plöjer ena vågorna. Jag har ett speciellt redigeringsprogram i det här när jag spelar in det här. Så att i efterhand kan jag gå in och bestämma alla kameravinklar och effekter vad jag vill ha. Jag tycker det är väldigt roligt och man får bra resultat tycker jag. Här kör vi in i hamnen då. Lite in i de lite mer trängre farvattnen här då. Men det är inte den allra tajtaste delen. Det är 3 stycken sprintrace i Malmö för ACC-båtar. Och de andra 2 är betydligt tajtare. Så det här är inte så väldigt tajt utan här har man lite mer utrymme att reagera på. Men när det går in 25 knop in i hamnen bland stora båtar där och grejer och kajkanter så om man ska svänga då gäller det att fatta rätt beslut snabbt för att
annars så brakar man in i kajkanten. Här börjar jag på att försöka jobba mig upp här då. Och det är inte lätt. Ja, du ser vi trängseln. När man ska gå runt de här bojarna och markeringarna på banan. Så ibland får man ta långa omvägar för båtar som jag gör här. Och tvungen att hålla mig undan. Så att jag inte åker på penalty. Och många gånger så när jag kör här, men här börjar jag på att jobba mig upp väldigt här då. Så att jag låg på 6:e eller 7:e plats här. Men här börjar jag på att sätta in attack. Det är lite knixigt och lite sådär. Här har vi ledarbåten. Två Amerikabåtarna ligger i topp. Så det här är det svenska teamet då. Jag har avancerat upp här då. Här tappar den andra båten positioner. Men jag jobbar mig upp här på andra plats. Och ligger där och trängs med en. Men han gjorde fel där. Så att han åkte på penalty och tvungen att göra en sväng. Så han trängde undan mig där och jag gick igenom. Annars brukar jag åka på de där strafferna i sådana där situationer. Men den här gången klarar jag mig. Så du ser, det får de göra en sån här sväng här. Och det tar ju några sekunder att göra det. Och ibland kan man få kanske jobba för att jobba i kappen 5-10 sekunder. Det kan man få hålla på ibland en halvtimme för att kunna jobba upp sekund för sekund. Och ibland går det inte. För det är väldigt, väldigt små marginaler här är ofta när man kör mot elitåkare. Då är det fråga om bara några tiondels knop som det kan avgöra. Om man kan hålla farten uppe eller inte på max. Här har jag jobbat mig upp mer och jag väljer att inte köra med spinnaker här. Utan jag kör med genuan hela tiden. För jag märker att det uppstår problem med spinnaken och då kör jag hellre på säkerhet än att åka på sådana där jag tappar fart och till och med jag nästan båten välter ibland. Man får börja om från början och sätta upp segel och sånt. Så nej, då håller jag hellre. Och jag har fått ett väldans fart här. Du ser på det, så jag är uppe i en jag är nästan 20 knop här. Så det fick jag en väldigt fart med den genuan. Seglarna var ett förfärligt arbete att göra ordning, för det är transparenta segel så man kan se igenom dem. För det är väldigt ibland när det är trångt där man har bara några centimeter mellan båtarna, så gäller det att verkligen ha ögonen med sig. Så därför krockar jag ofta, men nu har jag gjort så att man kan se igenom seglen. Så det är så här transparent. Samtidigt vill jag inte ha för så att det ser ut som glas eller plast genomskinligt, utan jag vill ha lite färg också, så att det får inte vara för mycket transparent, tycker jag. Och här har det gått bra. Jag har klarat mig utan några penalties i svängarna. Och de två USA-båtarna lyckas jag hålla undan för. Det här är rena kalabaliken med spinnaker som sliter och drar i båtarna så de inte styr åt det hållet de vill. För det är spinnaker kalabalik där borta.
Jag lyckas hålla undan här väldigt bra och ha farten med mig. Så när de kommer här i full fart så kommer de ändå inte ikapp mig. Utan jag håller undan bra. Det kommer andra båten. Som ligger väldigt långt tillbaka. Här är väldigt knixiga svängar här. Här har han lyckats köra upp sig då med Geneman, eller Spinnaken. Och fick en väldigt driv i båten där från en vinkel. Men så havererade. Så att han körde kull där. Så det kan gå väldigt fort när verkligen vinden kommer in, så kan det gå förfärligt fort. Va? Men sen minsta lilla felmarginal eller felmanöver, bara med några centimeter, så kan det bli väldiga problem att båten välter. Så då tar det ett tag att komma igång igen, och det tjänar jag oss, som du ser här, mycket på innan han har kommit igång. Då har jag nästan åkt hela det här kryssbogen. Eller ja, det är inte kryss jag går på nu, utan nu går jag ju på läns, tror jag det heter. Den går på medvind. Och här är sista bojen jag rundar för att gå in mot mållinjen. Så det är som sagt inget långt lopp, utan det är ett sprintlopp det här i frågan om. Och då närmar man de gröna markeringarna här, så att sätter jag upp Spinnaken för första gången. Racet, för det har jag vinden precis bakifrån, och då törs jag göra det. Så fick jag bra fart här in över mållinjen. Jag tackar dig för att du har följt med ombord. Och välkommen åter att se på mer video från mina seglingar.